Ja, hej, jag heter Beata. Det här är Zoe och detta är Moa. Och vi ska visa hur man gör tzatziki. Och det vanligaste är att man använder sig av gurka, vilket vi ska göra. Vi börjar med att ta gurkan och riva den i ett rivjärn. Och då ska man ta det på snedden, för då får man en större yta. Men om du nu tar så här så blir det mycket svårare. Det kommer gå mycket segare. Så vi tar så här på sidan. Gurkan innehåller vatten. Cellerna i gurkan innehåller därför också vatten. Och när man saltar en gurka så blir saltet och vattnet i gurkan jämna ut sig, eftersom att de just nu är på två olika sidor av cellskalet. Därför lämnar vattnet i gurkan och rinner ut till saltet. Sakta men säkert torkar därför gurkan ut. Och detta är anledningen till att man inte heller kan dricka saltvatten, för att det kan göra så att cellerna i människan också torkar ut. Ja, nu ska vi pressa ur vattnet i gurkan. Sen ska vi blanda ihop alla, lägga i gurkan i skålen och blanda ihop alla ingredienser. Vi börjar med att man får ta lite hur mycket man känner för. Om man typ gillar vitlök mer så kan man ha mer vitlök. Men vi börjar med att ha en deciliter yoghurt. Man kan även ha crème fraîche eller gräddfil. Och sen så tar vi en vitlöksklyfta. Och sen blandar vi ihop allt. Och sen kan man smaka av ifall man vill lägga till någonting. Och sen lägger vi till peppar. Och ifall du inte vill ha gurka så kan du ersätta den mot till exempel äpple. Du kan även använda tzatziki till olika sorters kött, stekt potatis och grönsaker. Om du till exempel vill ha en dipp till ditt fredagsmys så kan du dippa det med bland annat morötter och andra grönsaker. Detta var allt för oss. Hej då!